SMHI. God kväll. Här på SMHI finns jag, Anna Vaxegård, med land- och sjöväder. Ett omfattande nederbördsområde rör sig åt nordost över Norrland. I fjälltrakterna och inre Norrland i huvudsak snöfall, men ut mot kustlandskapen tränger mildare luft på och nederbörden faller här som regn eller blöt snö. Från östra Jämtland och upp över mellersta och norra Norrlands kustlandskap kan regnet vara underkylt eller frysa då det faller på kalla vägytor med ishalka som följd. I södra Sverige finns ett mindre regnområde som berör östra Götaland under kvällen och natten. Imorgon drar nederbörden efterhand bort från nordligaste Sverige. En högtrycksrygg växer in västerifrån vilket gör att stora delar av landet får en solig dag. Det är klass 1-varning utfärdad för plötslig ishalka för ostligaste Lappland, Västerbotten och Norrbotten. Och snöfallsvarning utfärdad för delar av Lappland. Nu en prognos mer i detalj som sträcker sig fram till måndag kväll. Och jag börjar med Götalands fastland. Över det östra landskapen regn som passerar. Därefter klarnar det upp och temperaturen sjunker i natt till 0-5 grader. Lokalt frost framförallt i nordvästra delen. I morgon soligt med 5-9 grader och västlig vind. Öland och Gotland är mulet och passerande regn som lämnar Gotland i morgon bitti. I natt cirka 8 grader och sydvästlig vind. I morgon fram på dagen soligt, västlig vind och 7-10 grader. Hela Svealand, här mycket moln och i nordvästligaste Dalarna till en början blötsnö eller regn. I natt långsamt uppklarnande och i västra Svealand ner mot cirka 0 grader, i östra Svealand något högre. I morgon klart och soligt med 4-7 grader, något lägre i norra Värmland och västra Dalarna. Först växlande vind, imorgon nordvästlig. Hela södra Norrland, i Gävleborgs län, mest uppehåll och mycket moln. I fjälltrakterna och i norra Jämtland snöfall, i övrigt regn eller blötsnö som kan falla på kalla vägytor med risk för tillfrysning och ishalka. I natt efterhand uppehåll och uppklarnande med från minus 4 grader i fjällen till cirka 2 plus grader i Gästrikland. I morgon soligt och 1-4 grader, men i fjällen växlande molnighet och lokala snöbyar där 0 eller någon minusgrad. Västlig eller nordvästlig vind som ökar till frisk på kalfjället. Hela norra Norrland. Här mulet och snöfall, men i kustlandskapen blöt nederbörd eller underkylt regn med risk för tillfrysning och ishalka. I morgon drar nederbörden bort åt nordost och det följs av uppklarning i den södra delen redan under morgonen, men det dröjer till kvällen allra längst i norr. På dagen minus 2 till plus 2 grader och i fjällen blir det imorgon tidvis snöbyar och frisk till på kalfjället hård västlig vind. Här 1-5 minusgrader. Så en titt på vädret på längre sikt. En högtrycksrygg fortsätter att ge mest uppehållsväder även under tisdag och onsdag, men molnigheten ökar. Från torsdag och framåt väntas ostadigare, lågtrycksbetonat väder med flera nederbördsområden som drar in från sydväst. Nu över till en temperatur och nederbördssammanställning över det gångna dygnet. Idag hade Stockholm som mest 10 grader, Göteborg 11, Malmö och Kalmar 12, Visby, Jönköpings flygplats 10, Norrköping 11, Karlstad 10, Gävle 9, Mora 8. Sundsvall 2, Östersund 3, Storlien, Storvallen 2, Umeå 7, Vilhelmina minus 1, Luleå plus 4, Jokkmokk minus 1, Kiruna minus 4 och Kattejokk minus 2 grader. Dagens allra högsta temperatur, det var 13 grader i Skillinge, nu utrikes. Oslo och Helsingfors hade idag som mest 9 grader, Riga 8, London, Paris 11, Nice 18, Berlin 13, Wien 15, Warszawa 13, Moskva 5, Malaga 23, Rom 19, Belgrad 16 och Aten 19 grader. Den allra högsta temperaturen i Europa, det var 26 grader i Catania som ligger på Sicilien i Italien. Nu över till nederbördssammanställning. Det gångna dygnet har Göteborg och Nordkoster i Götaland fått mest med 4 mm, Falsterbo och Torup har fått 3 mm. I Svealand där fick Älvdalen 9, Sunne 8 och Malung 7.
I södra Norrland mest i Dravagen 11 mm, Unge 10, Sveg 9 och Storlien Storvallen 8. Och i norra Norrland där fick Vilhelmina 5 mm, Åsele Gunnan och Ritsem alla 3. Över din sjöprognos, ett lågtryck rör sig långsamt åt nordost från mellersta Sverige till nordligaste Finland. Därefter växer en högtrycksrygg in över södra Skandinavien. Kulingvarning är utfärdad för Bottenviken. Nu en prognos mer i detalj som sträcker sig fram till måndag kväll. Tyska bukten, Fiskebankarna och sydutsida. Nordväst 10 till 15 meter per sekund högst på sydutsida. I natt avtagande, imorgon mitt på dagen cirka 5. Under kvällen med början i väster, sydväst och något ökande. Lokala skurar, imorgon god sikt. Skagerrak, väst eller sydväst 7 till 11, inatt nordväst och på det östra farvattnet avtagande 2 till 7. I morgon eftermiddag väst eller nordväst och allmänt 2 till 7. God sikt. Kattegatt, väst 5 till 9, i morgon tidvis nordväst. Till kvällen avtagande cirka 5 och här mest god sikt. Vänern, syd eller sydväst 5 till 10, inatt avtagande och vridande till nordväst 2 till 6. I morgon eftermiddag väst och mest god sikt. Öresund, Bälten och sydvästra Östersjön omkring väst 4 till 8, mest god sikt. Södra Östersjön, nordväst 6 till 11, i morgon avtagande till 4 till 8. Måttligt god sikt, tidvis regn, i morgon god sikt. Sydöstra och mellersta Östersjön, syd eller sydväst 5 till 9, sent i natt omslag till väst eller nordväst och något avtagande. Måttlig eller lokalt dålig sikt, i natt och imorgon förmiddag passerande regn följt av god sikt. Norra Östersjön, Ålands hav och Skärgårdshavet. Sydväst 7 till 11, i natt något avtagande, i morgon förmiddag väst. På eftermiddagen vidande till nordväst. Här måttlig till lokalt dålig sikt, i morgon regn på det östra farvattnen, annars god sikt. Rigabukten och Finska viken, syd eller sydväst 7-12, i morgon eftermiddag väst något avtagande, måttlig till god sikt och i morgon passerande regn. Bottenhavet och Norra Kvarken är sydväst 7-12, i morgon vridande till omkring väst. Här måttligt till dålig sikt, imorgon fram på dagen god sikt. Bottenviken, omkring syd 8-12, ökande, sent i natt sydväst 10-kuling 15. Imorgon mitt på dagen vridande till väst och något avtagande. Här tidvis måttlig sikt och regn, imorgon fram på dagen mest god sikt. På tisdag får de flesta farvattnen vind omkring sydväst, men på södra och sydöstra Östersjön växlande eller sydostlig vind. Nu aktuella observationer. Tuborö nordväst 10 meter per sekund, Oxe 4 väst 3, Skagen väst 8, Nordkoster väst 6, Vädrarna väst 8. Måseskär väst 9, Pålgrunden sydväst 11, Naven sydväst 5, Vinga väst 8, Nidingen väst 7. Anholt väst 8, Hallands Vädra väst 6, Falsterbo väst 6, Arkona väst 5, Skillinge väst 2. Hamrodde väst 4, Hane sydväst 2, Önskelippa nordväst 6, Ölands södra udde väst 4 och här dålig sikt och regn. Harstena sydväst 4, Hoburg syd 3 och dålig sikt, Östergårdsholm syd 6, Fårösund syd 3 och dålig sikt, Gotska Sandön syd 5 och även här dålig sikt. Landsort väst 10, Skarpe sydväst 3, Svenska Högarna syd 10 och dålig sikt, Söderarm sydväst 11 och dålig sikt. Finska Utö och Nyhamn sydväst 12 med dålig sikt, Märket och Öskär syd 9. Äggegrund syd 5, Kuggaren syd 7, Brämen sydväst 7 och dålig sikt. Lunge syd 9 med dålig sikt och regn, Skogsudde syd 6 med dålig sikt och regn, Jennes klubb och Holmen syd 7 och dålig sikt. Djureklubb syd 9, Pite Rundskär och Rödkallen syd 8 och dålig sikt och regn, Kemi 4 syd 9. Och till sist Storön sydost 5, här dålig sikt och regn. Slut från.